Det har inte varit trycket på det, va? Positionsgivare. Oj! Vad rädd jag vart. Jag kommer ut här. Dålig knapp. Det var ju bra var. Ja, det dör hela tiden. Så vänder man trycker här. Vad systemet? Jävla kortstreck. Nu sista här. Jag stannar här först och sen bara trycker B och sen bara dum. Jag tvärvänder. Nej, men inte nu. Vanlig procedur. Nu får du nog ta tvärnita här, eller tvärvända. Vad trasig dörr.